Men när jag köper vad du vill. Ja, just det. Vadå? Nej, det är nog bra. Så. Säger du? Har jag missat något? Nej, det är inte så där. Ja, för då reser man inte igen. Så att, då får du faktiskt säga till Gustav att han får bli. Är det något jag kan hjälpa? Nej, kör måste du. Jag trodde inte det. Eller var det det? Nej, men som sägs nu, så tittar du ut kameran där bara. Hej, hej! Det är en filmföreställning i slutet. Så kan vi fortsätta. Do your sorrows break it. Smile when you see clouds in the sky. You get then you smile your pain and sorrow. Smile and maybe tomorrow you see the sun shining through. If you just smile.